Jag har semester. Idag ska vi ha så här hur man kör bilkurs då, så man klarar körkortet hyfsat lätt då. Och som ni ser så har vi 3 pedaler här då. Det är alltså för bromsen, gasen och kopplingen. När vi kör så får vi få lite koppling så här. Och så jag måste slänga i en växel. Så här och växelspock. Jag brukar skämta om att jag har en sån här M40-spock mellan benen, men det hör ju inte till ämnet nu. Så slänger vi i ettan. Så. Och där då. Så borde jag full gas. Inte släppa upp kopplingen så här långsamt då. Så jag får du kopplingen. Kan du ställa lite på bromsen? Kan du stå börna då? Så. Ja, sen när man står för länge så kan alltså motorn växellådan gå sönder. Som det gjorde nu då. Fan, gud jag tror inte mer nu. Men nu var allt från mig. Hej då.